Räcker Diakoni är en non-profit-organisation inom vård och omsorg. Har funnits i 90 år. Nu i detta året firar vi 90 år. Och vi sysslar framförallt med vård och omsorg för unga, gamla och mitt emellan. Vi tyckte det var spännande att delta i AIRIS-projektet därför att det var ett nytt sätt att, som vi trodde i alla fall, ett nytt sätt att tänka kring gemenskap och försöka överbrygga det som vi tyckte ändå fanns som någon form av skillnad mellan våra områden. Mina förväntningar på detta projektet var, eller jag var ganska öppen, för jag hade hört att det inte fanns så egentligen så stora problem här var själva ingången, utan att det mer var att man kunde bygga någonting därifrån. Så jag var ganska nyfiken på vad vi skulle kunna göra tillsammans i gruppen då. Från början var jag runt och försökte skugga lite på avdelningarna och se, göra mig en bild av var jag hamnat. Det tar ju alltid lite tid innan man förstår. Och hela projektgruppen hade då som en start att vara detektiver. Och liksom också lyssna på sina egna avdelningar och så, vad är det som händer här? Och kanske försöka att se på sitt eget jobb på liksom lite yttre ögon. Sätta på sig andra glasögon helt enkelt. Och sen skapade vi en blogg på intranätet, för vi bestämde direkt att vi ville skapa en transparens i projektet. Så kunde man gå in där då och så helt enkelt kolla precis allt vi gjorde. Där la vi upp bilder och mötestider, protokoll, dagordningar och så vidare då. Så också då blir det som ett samlat dokument också för hela projektet. Ja, det är alltid svårt att veta. Man har ju så mycket förväntningar. Man tänker, åh vad spännande. Vet jag att jag har tänkt 1000 gånger i början. Det var spännande. Och vad kommer hon och, eller han att tillföra? Och ja, hjälp oss tänka på nytt sätt. Och det, ja, det är väl det som jag tror att förhoppningarna var. Vi gör väldigt många projekt eller arbetsuppgifter eller saker som riktar sig mot våra brukare. Och den här gången så tänkte vi att det skulle vara spännande att göra någonting som faktiskt riktar sig absolut i huvudsak åt vår personal. Och vi tänker ju, är man personal och man mår bra och får vara med om spännande saker, så kommer det brukaren till godo i nästa steg. Men ganska snabbt så bestämde vi oss för att göra någonting i parken. Eftersom det finns en fantastiskt vacker park här på Bräcke Diakoni. Och parken är faktiskt det som förbinder de här enheterna också, eftersom de ligger på olika ställen rent geografiskt. Så vi gjorde en konkret steginventering i början, där vi helt enkelt undersökte hur många steg det var mellan enheterna. För på så sätt fastställa att det faktiskt inte är det fysiska hindret som är ett hinder för kommunikation och för umgås. Och sen när vi började prata om parken, då kom vi in mycket på det här med, ja, men växtlighet och platser att kunna liksom sitta på och bara träffas och kanske djur och sådär. Att någonting att mötas kring helt enkelt. Så när vi började spåna så var det ju väldigt stort. Vi hade väl var inne lite på att det skulle vara en jättepark. Och sen när vi väl började bena utifrån det så blev det ju något lite mindre, men lite mer verklighetsbaserat kanske. Och då var det ju de här lådorna. Och det känner jag väl ändå, alltså det är ju en del av förväntningarna vi hade ändå. Och sen kan man ju utöka därifrån. Ja, vi har ju redan tänkt att vi ska gå vidare sen med kanske ett lusthus. Eller om man planterar mer, kanske mer lådor. I början hade vi mest väldigt mycket möten. Och försökte lyssna in vad alla andra som jobbar. Vi hade intervjuer och vi gick runt och kollade runt på alla andra avdelningar vad de skulle vilja. Och sen så samlade vi ihop alla idéer och så började vi tänka utifrån det. Sen har vi även haft workshop. Och då var ju alla övriga på avdelningarna med också. Innan var det ju bara en ganska så sluten grupp. Och det var väldigt positivt, det var kul. Vi skapade olika konstverk i rutor. Rutor har ju varit lite av våra tema. Alltså grundtanken och grundproblemet handlar ju om att få ihop alla människor från olika områden.
vi pratar ju om att det finns osynliga och synliga barriärer, om man så säger. Vi är på olika områden, någon är här nere och de andra är där uppe och man träffas aldrig däremellan. Så jag hoppas, vilket också är syftet med den här kommunikationsträdgården, att det kan få vara en mötesplats. Jag tycker varje workshop, när vi väl har fått till en storgruppsworkshop, så tycker jag det har funkat väldigt bra. Och vi har lagt det över dagen så att man ska kunna droppa in på lite olika tider, eftersom det har varit så svårt att få till en tid som passar alla. Just här på Bräcke så har jag introducerat ett verk som heter Ta rast med mig. Så det går ut på att man tillsammans då samlar 50 raster av 20 minuter, blir då 1000 gemensamhetsminuter. Som helt enkelt består av två fällstolar, en liten vagn, två termosar och en liten korg och en linjal som man kan muta in ett område. Och det går till så att man mutar in en ruta på 1,5 gånger 1,5 meter. Och sen så bjuder man in någon att ha rast som man aldrig haft rast med förut. Så det är ju svårt att släppa brukarperspektivet i mångt och mycket. Att vi nu odlar och sånt är ju... Ja, vi ser det som nästan som en tillgång för våra brukare. Ja. Att vad kul att vi kan gå hit och sätta oss och ha det bra. Men det är väl det här terrast med mig-biten som är också en del. Som kanske är mer... Där kan man ju tydligt se att det handlar om att träffa människor från andra avdelningar. Och få inblick i hur de jobbar och så. Ja, jag tänker att... Även om vi är vård och omsorg så är vi inte så långt ifrån konstnärer egentligen så. Men att använda det här med någonting som är annorlunda, det hjälper alltid till att svänga på saker och ting som man ser får från ett annat håll. Och det tycker jag är en väldigt stor hjälp. Och det har Malin varit en jättebra hjälp till i det här sammanhanget. Och man kan också få det på andra sätt. Men det är viktigt att man väcker upp verksamhet ibland och tittar på det från andra håll så. Det här sättet att jobba, det kan, precis som jag pratade om det här med snöbollen som kommer i rullning, att man inte behöver jobba precis som man alltid har gjort det, utan att man kan se det ur andra perspektiv, att man kan hitta andra vägar än det där vanliga konventionella. Det är ju någonting som är tankar som är väckta. Min önskan och min intention med detta har ju varit att när jag lämnar så är det början på något. För ett sånt här projekt är ju mycket en process. Och det kan vara svårt ibland att se processen. Man förstår inte vad är det som händer. Det händer ju ingenting, men det kanske händer jättemycket. Men det är väldigt små saker som sker. Och nya människor möts och grupper ska bildas och så. Så min önskan nu är att från nu har vi idag lanserat vi den här planterade i planteringsgången. Och att den ska kunna bli en mötesplats, så att det ska kunna växa såklart. Och att det också ska kunna komma nya idéer för hur man kan skapa gemenskap. Så att vi kommer göra en utvärdering nu och i samband med den hoppas jag också att vi kan göra en plan för någon, alltså en konkret struktur som jag kan lämna efter mig till de som de kan jobba vidare med sen. Nej, men jag tror att alltså det här har varit en kul upplevelse, en annorlunda upplevelse, mycket högre grad än vad vi hade tänkt från början. Jag tror att det verkligen har inneburit att de här enheterna som har varit inblandade har mötts och sett varandra. Det är personer och personal från två olika områden. Och det tror jag att det verkligen har inneburit någon form av gemensam träffpunkt så. Genom att delta i AIRIS-projektet så tror jag faktiskt att vi har tänkt ut gränserna mellan våra områden. Jag tror att vi har gjort det, och jag tänker att de här personerna som har varit inblandade och även vi som har fått vara med och finnas med i bakgrunden. Alltså det har blivit en ökad gemenskap, och det är otroligt stort och bra att åstadkomma det. Och jag tänker att det är lite lättare i framtiden att möta varandra och ta kontakt med varandra. Och på det sättet faktiskt bli en gemensam arbetsplats och en gemensam organisation.